Hej på er. Klockan är faktiskt snart 11 och det är den 8 september idag. Jag ska ju försöka mig på nu en vloggvecka. Men jag har inte jättemycket planerat i veckan. Men jag tänker att det får bli som det blir liksom. För det är ju en vanlig vecka där förskola, Fredrik jobbar, han har saker med hockeyn. Han ska, i helgen ska han på kurs. Och då kanske jag tänkt bo på hotell med barnen. Vi får se hur det blir. Alltså jag tycker inte det är så kul att vara hemma själv. Så vi får se om jag checkar in på hotell med barnen. Annars så kommer det bara bli lugnt i veckan. En sån här mysig hemmavecka typ. Kanske något mer paddelpass. Vi får se. Nu är klockan 1 och jag ska cykla iväg och hämta Kingsen. Alltså jag är så trött idag. Jag tror att det har man att jag satt uppe så extremt länge igår. Och redigera förra vloggen. Alltså jag känner bara att jag orkar inte vlogga idag. Men ja, jag känner att den här dagen blir inte direkt så rolig. Eller den här veckan blir inte så rolig. Men vi får göra det bästa av situationen helt enkelt. Så nu ska jag cykla och hämta barnen. Jag kan inte gå för då kommer jag bli jätte trött så att jag får cykla så det får lite kryss. Nu har vi precis kommit hem. Gick det bra att cykla, Mille? Blåste det mycket? Ja, det blåser skitmycket idag. Ja. Och Love, han har bestämt sig för att inte komma in. Så här är det typ alltid när vi ska på förskolan. Han tar sin lilla favoritbil och sitter på där och tjurar. Kom Love, vi ska gå in och äta frukt. Ska Love äta frukt? Ska Love äta macka? Flingor? Kolla, mamma erbjuder en stor buffé nu. Pero la fe cuando yo a ti te vi, mami. Bailabas como un ángel, me acuerdo de ese party. No lo hacías despacito, no eras como Daddy. Eras como Bad Bunny, tu flow bastante cari, alright. Hermoso y con timidez me gusta. Y con esa sencillez que asusta. Sabes bien cómo es que es con mi con... Det blir faktiskt lite rester idag. Den här torsken jag gjorde igår och potatis. Och sen har vi även ärtor här i. Dock ser inte den här så mycket ut för världen när den har runnit ut massa sånt här. Men den var svin god. Och barnen mår faktiskt bra. Vad gör ni? Hallå, vad gör ni? Bråkar ni igen? Ja, så här är alltid typ 24 timmar om dygnet. Eller all vaken tid. Och Mille, vad har du i munnen igen? Hallå! Nej. Var det god mat mamma gjorde? Har du smakat på maten, Love? Har du ätit någon mat? Nej, det har du inte. Ät mat, så gott! Jättegott! Har du ätit maten? Ja. Har du? Vart är ärtorna på din då? Borta. Gillar inte du ärtor? Den här killen, han tramsar alltid när vi ska äta. Ska du försöka äta lite då? Om mamma tar lite här, kolla. Lite torsk. Och så kommer det. Morfars båt, bom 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 bom. Så är han alltid. Förutom på förskolan. Sluta då Love, ät maten. Vi ska ju åka på lite ärenden. Så jag har slängt av mig myskläderna nu. Och satt på mig lite mer. Ja. Det är mysigt att gå i myskläder 24/7. Men jag uppskattar ändå de här tillfällena när man kan slänga på sig något annat. Så idag blev det en kjol, alltså jag älskar den här ribbade kjolen. Och jag har inte tänkt på så här, jag kan ju fan ha tights under, så det har jag under det här. Och sen bara en lite så här tunnare stickad tröja, för jag är så jäkla varm. Jag tyckte det var
fint. Det framträdde lilla magen. Så nu väntar vi på Fredrik och sen drar vi. Är vi redo att gå? Nej. Nej, är vi inte redo att gå? Nej. Är du redo att gå? Mm. Har du skor på fötterna? Nu måste vi ta på skorna. Nu är han hemma och på gång. Tjena snöring. Ska du med min Volvo? Ja. Volvo 740. Oj, boink. Ja, det blåser storm ute. Men nu åker vi. Visst Fredrik? Ska filma när vi hoppar. Men börja. Fredrik är lika taggad som han var i Unga föräldrar. Vi skulle filma. Det här är lika tråkigt. Ska du packa upp vagnen nu Fredrik? Är du duktig? Är du duktig? Men ska du inte hålla i bältet? Nej. Ja, men du, vad har du i munnen fortfarande? Har du haft hela vloggen? Ta ur den. Vad har ni fått då grabbar? Har ni fått glass? Men mamma var sugen på fika så nu ska vi åka upp till Espresso House. Vill du åka med mig? Nej. Som inte vågar filma. Sluta. Vart är vi på väg nu? IKEA. Du vet inte som bild du har tjatat. Fredrik har tjatat att jag bara, vi måste till IKEA. Nej, vi måste till matlådor. Så nu ska vi in på IKEA. Det kan ju komma med ett och annat. Enbart matlådor? Nej, ett och annat. Så, då är vi alltså klara på IKEA och... Jag vågar inte filma mer. Jag vågar, men jag skulle, det var en massa folk som får ha lite respekt för även ändå. Så vi har köpt en mössa till Love för det fanns inte en storlek till Mille. En sån här gul blev den, lite tjusig. Och köpte jag en foundation, en läpppenna. Jag behövde en ljusare foundation nu när man är blek som satan. Och sen köpte vi massa matlådor, en innekudde. Nej, skitsamma, orkar inte. Ja. Och sen... Ja, det var väl inget mer, antar jag. Eller? Var det något mer vi köpte? Nej. Och nu ska vi till Rusta och köpa färg till barnens rum och en liten pensel. Nu är vi hemma. Och nu ska ni duscha. Jag har ingen mat. Och det är väldigt tjurigt här kan jag säga. Jag har ingen mat. Fick inte du någon mössa? Det var för att du inte ville ha någon mössa. Då kan ju inte jag tvinga dig. Då får vi hitta en annan mössa en annan dag. Ska du ta av dig kläderna och hoppa in i duschen och sen sova? Jag avslutar faktiskt vloggen här för att barnen är jättetjuriga och Fredrik ska träna och jag ska natta dem. Så ses vi i nästa vlogg.